härifrån tar du sikte på den här lilla Ja, mot de orangea snören mot pinnen. När det händer släpp kopplet. Stanna. Stanna. Ta ett stort steg framåt, gubben. Beröm din hund. Och gå fram. Du får gå fram till honom och säga att han är jätteduktig. Så kommer du till mig. Inte skaka mig på den. Kom fram. Långt skott eller promenad. Går du mot den där orangea? Ja. Vad kan man göra? Så kommer du tillbaka på andra sidan av overallen. Ja, till andra. Det är bra. Vänta så. Sen är det skammen. Nu ska du bara följa mot den orangea pinnen. Ja. När det händer, stanna släpp. Super. Ta ett stort steg framåt. Gå ända fram till skramlet. Och stanna så. Jag går på andra sidan. Och när han nosar nu får du berömma. Men inte före när han är så ända framme. Kan prata med honom. Klappa om honom försiktigt. Han får med svansen på film i alla fall. Jag sätter dig ner på en liten stund. Ja, bra. Tar honom med dig i kopplet till mig. Och så framma promenad. Nu är det långt koppel. Eller bort i en orangea. Kom! Och så kommer du tillbaka så. Är du nöjda? Ja. Håll i ordentligt bara ifall
kan gå på busshunden. Så står du bara och tittar på det. Så går du halva sträckan fram. Går du hela sträckan fram till gubben. Du håller för ögonen på gubben och så börjar du prata lite och sätter ner på huk. Munnen också kanske. Munnen också. Tänk för din dumma fan. Och du kan klappa om din hund och slappna av. Du kan ta bort handen nu. Ja, du kan ta bort handen och klappa om hunden och koppla den. Jag säger till när du ska vända. Du går rakt bortåt stigen. På den sidan om gubben. Så nära. Tack, det räcker. Kan du vända på andra sidan gubben? Är ni nöjda? Ja, vi har det sen. Jag ska snart göra ett tecken. Om du vänder neråt så han tittar uppåt istället. Kom ner en vända och så går du upp lite till. Kom här. Kom. Här ska vi kolla. Det blir bra. Ja, det går. Försök att ha din rumpa upp mot skogen, tack. Okej. Bra. Ta den. En gång till upp mot Alla tar samma marken. alla fötter i backen. Tack. Nu är vi nöjda.